2019 stod jag på Sportfiskemässan i Elmia och presenterade vårt nya team och YouTube-kanal för er tittare. På 4 år har det hänt väldigt mycket. Vi började producera massa roliga videos och utvecklade vårt fiske och filmande för att vi skulle nå våra mål. Idag har vi lyckats dra in 10 100 prenumeranter. Hur galet är inte det? Vi är så sjukt tacksamma för allt som har hänt under dessa år och all utveckling på kanalen. Så att vi kommer fortsätta producera våra filmer på vårt sätt och så som vi vill visa vårt roliga fiske. Och idag befinner jag mig i Älvsjö, Stockholmsmässan. Det kokar av härlig stämning här, fullt med fiskeprylar och människor som brinner för fisket. Det ska bli riktigt kul att träffa er tittare och sportfiskare som glider runt här. Jag tycker vi glider ner, kollar vad vi kan hitta och vad Sportfiskmässan har att erbjuda idag. Nu kör vi! Jajamän, vi kör en repris från förra mässfilmen som vi släppte. Då ska jag försöka vinna en flytväst. Och det tycker jag att ni också ska tänka på när ni står ute i båten. Det är viktigt. Flytväst på, ramlar man över bord, det är kallt i vattnet. Ja, då kan det gå riktigt illa. Så att, vi tar och fångar en liten anka, ser om jag har tur idag. Då ska vi se. Den där. Vad tror vi? Är det en vinst? Är det en vinst? Det är det. Det är en vinst! Det är en vinst! Den här gången satt den. Jajamän, vad gör jag med den här nu då? Ja, grymt, grymt. Jajamän, vad har vi den? Och en anka på köpet. Klockrent. Nu är jag säker i båten ett tag till. Då går vi och kollar om vi kan hitta något annat roligt. Något som är kul på Sportfiskemässan också, det är att se alla häftiga, välutrustade sportfiskebåtar. Så att jag tycker vi tar ett varv här och kikar på lite utrustning, lite elmotorer, lite grundvattensankare och lite ekolod. Jag är riktigt sugen på att köpa något schysst till min båt själv. Så att vi tar och kikar hela korridoren ner här så tittar vi på lite båtmärken. Garth Bagley heter jag från Fisher TV och jag hoppas här på Sportfiskemässan 2023 och här kör vi live pod med Chris och Janne och det är en full späckad schema som rullar nu hela de här dagarna och jag hoppas att ni har inte missat vår nya app. Här inne i appen finns alla schedules som man kan gå igenom och följa våra schema här och även möjligheten att titta på gamla material och sedan gå live direkt från telefonen. Där tänker vi göra den här mässan och filma en massa roligheter och jag hoppas att ni gör det också. Det finns en QR-kod i vår bås. Kom förbi, ta en bild. Den laddar sin appen direkt i telefonen. Jag hoppas vi ses där. Ha det gott! Här sitter jag i ett riktigt schysst taktält. En sån här skulle man ju ha på bilen. Då har jag faktiskt chans att kunna ta mig ut till era fiskevatten och kunna hänga med er på ett härligt pass. Slipper ta in på något hotell, fixa någon stuga. Jag har ju faktiskt allt på taket på bilen. Nu äger inte vi ett sånt här själva, men i framtiden kanske inte är omöjligt att vi får fram ett sånt här. Så hade du velat att vi hänger med er ut på ett härligt fiskepass, kommentera gärna ner i kommentarsfältet så ser vi om vi kan styra ihop något fiske framöver. Och framförallt, ett sånt här boende kan inte bli mycket bättre. We'll be right back.
här har vi en film som har väckt mitt intresse för fisket och för filmskapandet. De här grabbarna som har gjort det här, de inspirerar så sjukt mycket, och det tror jag ni tittare har sett också. Alla deras feta produktioner får många att brinna för fisket. Jag tycker de har lätt mässans snyggaste monter. Sjukt trevliga att träffa på riktigt. Jag blir lite starstruck att se dem stå här i kassan. Riktigt nöjd över att träffa dem och framförallt fått den inspirationen till det vi håller på med idag för att roa er. Nu har vi hängt runt här på mässan ett tag och vi har ju sett en hel del schyssta beten. Mycket sportfiskare här inne, och det är väldigt kul att se alla de här profilerna, ansiktena som man kanske ser i olika produktioner. Ja, som är grymma på det vi älskar. En sån här rackare skulle man ju vilja vinna någon gång. Få se om man kanske får delta i någon lite större tävling i någon produktion. Det hade varit grymt att få bära hem en sån här. Som sagt, har du gillat det du har fått se härifrån mässan idag, så släng gärna på en tumme upp. Glöm inte att börja prenumerera på YouTube-kanalen om du inte gör det redan. Ses vi kanske ute på sjön en vacker dag. Skitfiske på er. Let's fish!